Välkomna till stugans sändning med mig, Viking och Kulan. God Ska som vanligt snacka upp torsdagens powerplay-kupong idag. Sex matcher SHL plus en match från, fan var det? Tyskland. Ja, exakt. Ja, vi kör igång direkt. Match Kör. nummer ett är HV mot Brynäs, där både du och jag tror på ettan. Jag menar, vi har ju snackat om det ett par gånger i rad nu, men jag har ju sågat Brynäs. Men alltså, de är ju på uppgång och de har ju faktiskt gjort en jävla uppryckning senaste veckorna. Jag tror ju med nya coachen där, jag hörde lite från intervjuerna i paus och sådär i senaste matchen mellan Brynäs och Djurgården då. Han är ju rätt lik Bulan i coachstilen, så det kanske är någonting som biter på laget. Men jag menar, HV är ett bättre lag egentligen i alla lagdelar och har haft det lite oflyt på senaste tiden och haft oflyt hela säsongen. Ja. Så de är ju bra hemma också. Så, ja. Exakt, de här möttes ju. HV har redan mött Brynäs hemma och då slutade det 4-1 senast och då var HV det klart bättre laget. Ja. Visst, HV går knackigt men alltså, det kommer vända. Jag tycker ändå de gjorde en bra match senast mot Skellefteå. Turesson gjorde hattrick. Det kommer vända och Brynäs, visst, de har helt okej form men lite väl bra form kanske. Ja, men verkligen, jag håller med. Jag menar, kikar man HV sista matcher, Skellefteå som du sa. Sen såg jag matchen mot Linköping faktiskt, där jag tyckte de torskade lite. Var lite orättvist. Och så torskade man väl mot Luleå innan, Exakt. efter straffar och Ja, det har ju sen. varit många tajta förluster så Exakt. tabellen kan ge en liten missvisande bild där. Exakt. Nej, men spiket. Ja, jag spikar också ettan där. Match nummer två tycker jag var Yes. ganska lurig. Linköping mot Rögle. Ja, verkligen. Jag håller med. Alltså, Linköping är ju ruggigt dålig form och det har vi bara väntat på, men samtidigt, alltså hemma mot Rögle. Rögle, visst, de är lite på uppgång och så, men ja, alltså, jag vet inte fan om den matchen, den är svår tycker Jag tycker den också är jättesvår. Som vi varit inne på, Linköping har ju överpresterat och landade lite, men de vann väl senast nu också. Och Rögle är ju på uppgång. Men jag jag. tycker väl att Linköping står lite väl högt. Alltså, de står ju 51% om man kikar på PP-kupongen. Så jag tycker väl att det är vettigt att lägga till ett par tecken. Och jag spelar en klass 1-2 här. Jag tror att Rögle kan skrälla. Jag håller med dig. Alltså Linköping, de har en vinst på senaste 8 matcherna nu. Och alltså, de ligger ändå fyra i tabellen, men jag tycker fortfarande, det är fortfarande en liten överprestation, deras tabellplacering. Det kan mycket Absolut. väl fortsätta den här negativa trenden. Verkligen. Men jag vet inte fan, jag finner typ inget spelvärde i den här matchen. Nej, jag håller med. Absolut. Jag avstår ju där rakt av om man ska lägga någonting överhuvudtaget. Men kör 1-2 på PP. Jag smaskar på mig en hel gryning. Ja, känns vettigt. Mitt kära Mora tar emot Malmö och ja, det är ju jävligt svårt att motivera en hemmaseger här. Ja, det Men är det. alltså Mora, det är ju kris deluxe. De är riktigt dåliga, har massor av skador och ja, som jag sagt tidigare så brukar Mora vara helt okej hemma, men nu är de ju sämst i serien hemma. Ja. Så jag vet inte vad som ska tala för Mora den här matchen. Nej, inte jag heller. Alltså, jag menar, jag är fortfarande lite smått liksom små negativ till Malmö generellt. Alltså, jag tycker inte att de är liksom ett topp, eller nu ligger ju de på samma poäng som både ettan och tvåan, så jag tycker inte att de är så bra, men de är fortfarande väldigt, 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 väldigt mycket bättre än Mora liksom. Och det känns ju som en rätt vettig match för dem att vinna och bygga liksom och haka på där toppen. Så jag spikar i Malmö, det känns som en väldigt vettig spik också. Ja, jag kommer ändå köra kryss två. Jag tycker Malmö, de har blivit lite första favoriter på powerplay, men de ska ju få med sig minst en poäng här. Sen tycker jag ändå Malmö, jag tycker de är, ja, nu har de gått bra den här säsongen, men de är så jäkla ojämna. Alltså, de åker ju upp och förlorar med 9-0 mot Skellefteå Nej, liksom. Vad helt fan sjukt. händer där? Nej, helt sjukt. Jag såg min kupong här. Jag är kryss tvåan. Ja. Underbart. Men jag håller med. Och jag menar, jag tycker inte att de är så bra. Liksom, så att ligga etta nu. De ligger delad etta lite efter på målskillnaden. Men alltså, så bra är de inte. Det är ju målvakterna som vanligt. Alltså, de är ju grymma.
Ja, exakt. Och sen Malmö var ju i Schweiz i veckan, spelade CHL. Det kanske kan vara en liten negativ effekt att absolut. Många restimmar i benen. Men jag kan inte se Mora ta 3 poäng här om de inte har löjligt mycket tur. För Malmö kommer vara spelförande laget, de kommer skapa flest skott och så vidare. Ja, absolut. Kryss 2, spelar båda vi där. Ja. Sen match nummer 4 är Norrlandsmötet Timrå mot Skellefteå. Samma sak här, svårt att motivera en hemmaseger. Ja, verkligen. Jag menar, Skellefteå gick ju jättetungt under början på november, men framförallt i oktober. Men har ju vänt nu liksom, och det är ju ett jäkligt bra lag. Och jag menar, Timrå är ju värdelösa. Alltså, ja, de är ju sämst i serien tillsammans med Mora. Det är inte så mycket snack där. Nej. De har förlorat, ja, de har ju förlorat 5 matcher på sina 6 senaste, och då vann de mot Mora. Så. Ja, exakt, exakt. Nej, men så det här är väl omgångens allra klaraste spik. Sen står ju de väldigt högt liksom, såklart. Men det känns ju solklar. Vi har väl även ett speltips i stugan från Åkesson på Skellefteå, va? Ja, ska kolla. Jag tror. Jo då, spelar Skellefteå till 1,87. Vet inte om det oddset finns kvar, men Skellefteå tycker jag också är en jäkla spik 2. Ja, verkligen. Match nummer 5, Växjö mot Djurgården. Djurgården som kommer från 2 förluster nu. Ja, verkligen. Alltså jag menar nu är det Josefsson-faktorn. Det är Josefsson-effekten. Jag menar, det är Djurgårdens jäkla oflyt hela tiden. Man får skador, och de få skadorna man får är alltid på de bästa spelarna. Jag menar, nu har man haft Dick Axelsson, som förmodligen i och för sig är tillbaka ikväll. Men så har man Ante Engqvist och Jakob Josefsson. Det är liksom 3 topp 10 spelare i SHL i liksom min mening. Och alla var skadade. Och så har man varit ändå relativt bra. Men jag tycker att alltså Josefsson betyder så sjukt mycket för laget. Det är egentligen både special teams, både boxplay, powerplay, och den femman är inte sig lik, som har varit så jäkla bra utan honom. Så Dicken är sig tillbaka ikväll, men vi får se om det ger någon impact på laget. Men jag tycker att det finns faktiskt rätt bra spelvärde i Växjö. Jag håller med, alltså som jag säger varje gång, jag håller fortfarande med Växjö som bästa laget i serien. De ligger 7:a nu, de har okej form, förlorade väl senast, men det finns fortfarande en jäkla uppsida att hämta här som kommer att komma, så alltså, det är bara alltså om ta 18 matcher till så kommer de ligga i toppen, tror jag. Absolut, jag är helt övertygad också. Och sen på hemmaplan, Djurgården går lite knackigt. Jag kommer spika 1 här, du kör 1 kryss. Ja, 1 kryss, ja. Man vet ju aldrig. Men också det som man ska komma ihåg i matchen mellan Djurgården och Växjö är ju att det blir oftast väldigt lite mål. Jag var inne och kikade lite själv så här, om jag skulle lägga någonting ikväll, och det var någonting jag kikade på. Då var det 5 av de senaste 6 matcherna att sluta 4 mål eller mindre. Så det brukar oftast bli rätt tajt. Så därför blir jag lite rädd för krysset. Att, jag menar, Växjö har haft problem med målskyttet, och Djurgården saknar nu Josefsson. Det är rätt stora... Nej, men verkligen. Så jag menar, det kan ju bli väldigt tajt. Det var därför jag tog med krysset också. Men jag tror att alltså, Växjö ska ju vara favorit, och det är ett bra spel. 6:an är en head-to-head mellan Janne Pesonen och Emil Bemström. Det är alltså vem som gör flest mål ikväll. Det är jäkla svårt att tippa. Man kan ju bara dra lite förutsättningar. Pesonen har gjort 7 mål nu totalt, och de 7 målen har kommit på de 10 senaste matcherna. Det är... Så han är i ruggig form. Han var lite skadedrabbad i början av säsongen, tror jag. Emil Bemström har väl gjort 10 mål på 18 matcher. Ja, exakt. Jag tror 9 av dem är PP. Alltså han står ju där liksom med sin right vinkel och liksom får diagonalpassen oftast från Josefsson i sig. Jag hatar ju de här hela head-to-head-spelen. Ja, men alltså det troligaste är ju att ingen har dem i mål. Kollar vi på oddsen står Pesonen i 3,30 att göra mål. Bemström står i 3,45 att göra mål. Så det är troligast att ingen gör mål. Men samtidigt, det är en jäkla massa turbas. Så jag kommer helga det. Ja, jag helgar det också. Alltså jag menar, det är nästan, om man kollar på oddsen där, att det liksom båda står i 3 gånger pengarna, så är det ju faktiskt en ganska bra spik om man vill spika krysset. Ja. Men helgade det. Ja. 7:an, Örebro tar emot Luleå. Och här är faktiskt den enda matchen vi har valt lite olika tecken. Jag kör 1 kryss, du kör kryss 2.
Alltså jag menar, jag tycker ju Luleå är riktigt bra. Mm. Och jag tycker Örebro inte är särskilt bra. Men jag menar, Luleå, de torskade väl senast, men innan det så var de ju i ruggig form. Örebro är ju starka hemma, men liksom, jag tycker ju de är... Alltså Timrå och Mora är ju de två sämsta lagen, men sen tycker jag att Örebro är ju liksom nästa lag på tur. Så ja, de ligger där de förtjänar tabellen. Tredje sist. Sen tycker jag inte Luleå förtjänar att leda tabellen. Jag håller med om att de är bra och att de har gjort en jävla säsong. Men de är inte seriens bästa lag, om folk tror det. Deras form är, som du säger, löjligt bra. Alltså, de har ju nu en förlust efter ordinarie tid på de 10 senaste matcherna. Ja, det är sjukt. Ja, förlorade ju senast mot Växjö, men hade innan det 5 raka vinster. Mm. Örebro, fan, jag tycker de är svåra. Jag har ingen... Nej. Man tänker inte på att de spelar så. Nej, jag vet. Jag är likadan. Jag har ju alltid inte tyckt om Örebro särskilt mycket. Men, jag vet inte. Varför har du plockat bort tvåan här? Det känns ju som att det är faktiskt det mest relevanta tecknet. Nej, största anledning är faktiskt streckprocenten. Alltså jag behöver någon skräll för att... Ja, få lite utdelning. Och kollar vi på sträckan, alltså kollar vi på oddsen först, så är det helt jämna odds. Och det kan man ju tycka lite vad man vill. Man kan tycka att Luleå ska vara lite favoriter. Men på powerplay är de sträckade till över 50%. Och jag skulle inte spela Luleå till ett odds under 2 gånger pengarna i den här matchen. Nej. De kanske ska vara knappa favoriter, men det är ändå ganska jämnt med tanke på Örebros hemmafördel. Så det är framförallt på grund av procenten där. Örebro står i 26% mot Luleås 52. Och det tycker jag är lite snett. Men hade jag råd skulle jag gärna hega det här. Men nu chansar jag lite på ett kryss. Ja, nej, men då förstår jag varför jag spelar så. Men jag tycker fortfarande att Luleå ska ju vara favorit i den matchen. Och jag tror att de vinner. Så det, även fast de är lite översträckade, så kan man ju inte bara ta bort oddset för att de är översträckade. Innan vi kliver in på sista matchen och tysk matchen, så vill Jack ha en säker SHL-trippel. En säker SHL-trippel? Ja, det önskar man att man hade. Faktiskt. Nej, men vad säger du? Jag säger att Växjö-Djurgården under 5 Asian tycker jag är ett bra spel. Jag tycker att Skellefteå är ett väldigt bra spel. HV också, hemma mot Brynäs. Och HV hemma mot Brynäs, ja. Men ja, den är långt ifrån säker. Men det kan ändå vara en bra trippel, kan man kalla det istället. Mm, absolut. Ja, sista matchen då. Tysk matchen. Eisbären Berlin mot Düsseldorfer. Mm. Får in och kika lite. Alltså jag menar, Düsseldorf har ju 3 raka vinster. Försök göra en liten hobbyanalys. Ja, exakt. Det är fan ingen koll. Nej, inte heller. Det är bara odds, det är bara form. Ja. Det är bara siffror rakt igenom. Så jag menar, jag ska inte heller sitta här och låtsas att jag kan. Det är därför jag helmålat den här matchen. Ja. För att man har ingen koll. Nej, samma här. Jag antar att spelbolagen har hyfsat koll. Då bara lita på dem. Exakt. Sträckfördelningen sitter hyfsat korrekt kontra oddsen. Ja, det är bara heger i det. Mm. Ja, verkligen. Grymt. Ska jag gå och käka lunch? Ja, jag med. Så jobbar vi in 8 rätt ikväll. Jag satte i 8 rätt igår. Gjorde du det? Ja. Snyggt. Tack. Vad var för utdelning det då? 20 spänn eller? 1 och 2. Så la jag en 100 ring, så det blev lite i alla fall. Ja, men det är bra. Mattias Olsson skriker Brynäs vinner ikväll. Nej, det gör de inte. Nej, det gör de inte. Ja, grymt.